Tjena chefen. Ja, tjena, hur går det? Jo då, det är segt. Jag är färdig nu. Varvsbergsrestaurangsparkeringen. Har vi inte traktor till den? Eller? Ja, men det är vi bra mycket bättre att stoppa spader. Då får vi lite bättre att flyga i kanter och sådär. Vi vill att det ska se bra ut, ju. Ja, ja, det är klart. Ja, men jag tar den. Vi hörs. Ja, hej.